Okej, då närmar vi oss slutet på röd kurs och det här handlar om likformighet. Det är matte direkt, upplaga 3, årskurs 9, kapitel 2, geometri, den röda kursen. Det är 3 uppgifter, 30, 31 och 32, och det är framförallt 31 och 32 som jag har svårt för. Men vi börjar med uppgift 30. Jag tänker visa två olika sätt att räkna med det här med likformighet. Och ja, här har vi då, om vi har en triangel inuti, oj, en annan triangel, en större, den lilla triangeln som jag ritar svart, inskriven i en större triangel här som jag ritar blå, så är de här likformiga. Och då gäller det samma förhållanden mellan alla sidorna. Så vi kan till exempel titta på den lilla triangeln. Om vi tittar på den här sidan så är den 16. Och vi väljer att dela den lilla triangeln med den stora triangelns sida. Och den är inte 4 utan 20, va? 16 plus 4, så den är 20. Det är samma sak. Nu måste man hålla tungan rätt i mun som den korta sidan här, den lilla triangeln. Delat på x. Nu ser jag att det hade varit smartare att vända 20 delat på 16. Så vi gör det istället. Det spelar faktiskt ingen roll. Men då blir det enklare algebra. 20 delat på 16 är samma sak som x delat på 6. Vilket ger att x är lika med 20 gånger 6 delat på 16. Varför ska jag 12? 16. 7,5. X är lika med 7,5 centimeter. Okej. Finns det något mer sätt? Ja, man kan faktiskt titta på förhållandet mellan sidorna i den lilla triangeln till exempel. Och nu gör vi rätt från början. Så om jag delar den korta sidan för att jag vill ha x överst. Korta sidan med den långa sidan i den här triangeln. Så är det samma sak som att jag delar den korta sidan i den lilla triangeln. Eller i den stora triangeln. Med den långa sidan som var 20. Okej. Okay. Och det här ger då att. X är lika med. 7,5. Alltså, vad var det jag slog här nu? 6 gånger 20. Multiplicerar upp 20 och så delar jag med 16. Precis samma som där nere. 7,5 centimeter och det har vi räknat ut. Okej, nu kör vi uppgift B. Jag tar och delar den korta sidan. Den här. X delat på 4 med den långa sidan. Den här. Och det är samma sak som den här korta sidan. Delat på hela den här sidan. 5, 6. Och om vi kör algebran här så får vi då att 6x är lika med
3. Snabbcheck med facit. 37,5 och 3 cm. När man bygger ett höghus behöver man först gräva ett stort hål för att gjuta en grund. En person står 2,4 meter från kanten. Ja, det ser vi på bilden. Och han ser precis det bortre hörnet av hålet. Hur djupt är hålet? Avståndet mellan personens ögon och marken är 1,8 meter. Det där var knepigt uttryckt, men det de menar är ju alltså att han höjden här är 1,8. Avståndet mellan personens ögon och marken, ja, är 1,8 meter. Ja, det här är en rättvinklig triangel som är likformig faktiskt med den här stora triangeln här. Där. Så jag kan rita in den lilla triangeln här. Mm-hmm. Och då vet vi kallar den här höjddjupet, det vet vi inte, det är x. Så om vi delar, nu ska vi se, då tar vi x, vi delar med den lilla den här gången. Den stora delat med den lilla höjden, alltså den här sidan och den sidan. Spelar ingen roll om jag har 1,8 först delat på x. Men jag sätter x överst för det är enklare att räkna. Det är samma sak som, nu var den stora här överst, den här sträckan som är 28 meter. Det ser vi här. Delat på den lilla figuren, den sträckan där är 2,4. Och då får vi att x är lika med 28 gånger, jag skriver ut det här så ni ser vad jag gör, 28 gånger 1,8 delat på 2,4. Och det är rimligt att hålet är 21 meter djupt. Svar, 21 meter djup grop. Okej, sista uppgiften, uppgift 32. Och det är en lur igen. Ja, vi ska räkna ut x som i den här figuren antar borde vara den här sidan här. Och det är en del i den här triangeln här där vi inte har en enda sida. Jag ritar den under, jag vänder den så att vi ser vilka sidor som motsvarar vad i den större triangeln ovanför. Så det här är alltså x-sidan. Mm-hmm. Ja, vi kan faktiskt räkna ut den här sidan i den stora triangeln. Det motsvarar den här sidan i x-triangeln. Så vi börjar med det. Och den är ju, vi kan kalla den här då för y. 5 i kvadrat plus y i kvadrat är lika med 9 i kvadrat. 25 plus y kvadrat är lika med 81. Minus 25 på båda sidor. Y kvadrat är lika med 56. Vilket ger att y är lika med roten ur 56. Så den här är roten ur 56. Och det betyder att den här också är roten ur 56. Mm-hmm. Okej, har vi två sidor som vi kan jämföra med varandra? Ja, det har vi. Den här som är hypotenusan i den rektangeln. Motsvarande hypotenusa är där. Den är 9.
Så vad är förhållandet mellan de här två? Det är 9 delat på roten ur 56. Och det är lika med 1,2. Det betyder att den här är 1,2. Gånger mer i den stora triangeln. Ja, i den stora triangeln så är ju den här sidan roten ur 56. Och det skulle då motsvara den här sidan 1,2 gånger mindre än roten ur 56. Alltså är x lika med roten ur 56 delat på 1,2. Roten ur 56 är ungefär 7,5 delat på 1,2. Vilket är ungefär 6. 6,2 här. Så svar x är ungefär 6 centimeter. Ja, det var den sista uppgiften i den röda kursen. Geometri, matte direkt, upplaga 3, årskurs 9. Hoppas att filmerna var till någon hjälp och tack för att ni tittar.